Idag är det internationella kvinnodagen och vi vill ta tillfället i akt att belysa ämnet jämställdhet i näringslivet. Därför har jag bjudit hit Shoka Åhrman på SPP och Caroline Farberger, vd på ICA Försäkring, för att prata mer om just jämställdhet. Välkomna hit Shoka och Caroline. Tack. Man kan ju titta på jämställdhet i näringslivet utifrån en mängd olika synvinklar. Men om vi börjar med att titta på det utifrån hur många kvinnor det är som faktiskt driver företag, så finns det siffror från Tillväxtverket som visar att den siffran har ökat från 26% till 29% mellan 2004 och 2016. Det är alltså fortfarande bara en tredjedel kvinnor som driver företag. Shoka, vad tänker du kring detta? Nej, men siffrorna visar ju såklart att vi får en viss ökning, men att ökningen och egentligen medvetenheten inte går tillräckligt snabbt takt. Sen är det otroligt viktigt att vi får faktiskt fler kvinnor som börjar starta eget och att vi får mer entreprenörskap där. Det gör ju också att vi kvinnor kan äga mer och att våra förmögenheter kan öka. En annan viktig aspekt i detta är att när det finns kvinnor som vågar ta de här stegen, så skapar man ju goda förutsättningar för andra kvinnor att våga och att faktiskt de också får förebilder. Caroline, du sitter ju på väldigt intressant erfarenhet. Du levde de första 50 åren av ditt liv som man och dessutom högt uppsatt inom näringslivet. Vilka insikter har det här gett dig? Ja, det var ju verkligen reality check för mig att gå från rollen som manlig vd till kvinnlig vd. Som manlig vd så upplevde jag att jag hade full koll på det här med jämställdhet. Jag var insatt och kunnig i frågan. Och även om jag såg att det fanns olikheter på olika sätt, så hittade jag alltid förklaringar till det. Typ att det var kvinnors egna val att inte söka karriär eller välja yrkesbanor som inte betalar så mycket. Så jag upplevde inte att det var något problem egentligen. Men det tog ju bara några månader eller två att leva som kvinnor för att inse den fulla bilden. Det jag inte såg var det privilegier jag hade som vit, manlig, heterosexuell vd i näringslivet. Att jag inte såg att alla sociala strukturer var ju skapade av sådana som mig, för sådana som mig. Och vilka hinder det är att inte tillhöra den normen. Och insikten då att inkludering, det vill säga att skapa en kultur i bolagen som värdesätter olikheter och tar tillvara dem, är en så viktig affärsfråga. Vilka åtgärder tror du krävs för att vi ska få ett mer jämställt näringsliv? Ja, förändring i näringslivet i sådana här frågor måste börja från toppen. Vi ser statistiker från Allbright att könet på vd spelar stor roll för jämställdheten i ledningsgruppen. Och för vd sätter kulturen. Är det en manlig, grabbig jargong i högsta ledningsskiktet, kanske en uppoffrande attityd till lifestyle och familjeliv och till föräldraledighet, så blir det oattraktivt för kvinnor att vilja tillhöra den kretsen. Så det är en kulturfråga. Jag själv är ingen anhängare av kvotering, för jag skulle själv inte vilja bli inkvoterad. Jag vet redan att jag är kompetent ändå. Och anhängare av meritokratier och tillsättningar baserat på kompetens ser kanske inte alltid att sådana system är utformade för personer som redan är i toppen. Mångfald i sig är en kompetens och det behöver vi arbeta på. Jag vet att institutionellt kapital trycker på, den påtryckningen kan bli ännu hårdare. Du nämner normer och det är ju så att samhället är ju uppbyggt av normer och strukturer. Och det offentliga rummet, näringslivet, politiken har ju länge varit dominerade av just manliga normer. Hur ska man synliggöra dessa normer och förändra? Förstå att det är en kulturfråga. Det är tone at the top som gäller. Vi alla har, jag har och alla andra har omedvetna fördomar och inser kanske inte vilka beteenden man själv har som får en exkluderande effekt på andra. Så det handlar om att med genuin nyfikenhet sätta sig in i och lyssna på och förstå personer som är av en annan sort än en själv och ställa sig frågan, eller ännu hellre ställa dem frågan, vilken kultur vill du se på en arbetsplats för att du ska komma till din fulla rätt? Och sen, särskilt om man själv tillhör normen, ta ansvar för att driva den kulturella förändringen som ledare. Det är modernt ledarskap.
Tjåka, tyvärr så är det ju lika dåligt med jämställdheten bland börsbolagen där också bara en tredjedel är kvinnor. Hur ska man få de här bolagen att inse att det faktiskt är viktigt med jämställdhet, inte minst utifrån ett tillväxtperspektiv? Jag tror att många bolag har sett det här med att anställa bland annat kvinnor på de positionerna som en möjlighet. Det som man behöver se på istället är vilka risker det innebär att inte ha jämställdhet och mångfald i organisationen. Precis som vi ser över våra till exempel hållbarhetsrisker i en organisation eller på, i börsbolagen, så behöver vi även titta på de här delarna. Och det blir ju också en annan del. Många bolag behöver investerare, och tittar man till exempel på oss på SPP där vi faktiskt placerar och investerar våra pengar, så är dessa kriterier som man tittar på som investerare idag också. Caroline nämnde institutionella investerare tidigare och att de har en makt, och där har vi enorm makt. Sen ser ju vi också att de bolag som har fler kvinnor i ledande positioner faktiskt också är de bolag som är mer lönsamma, men också där man har en mer riskanalys i bolagen och faktiskt minskar risken till exempel för konkurser, och där man har en ökad lönsamhet på grund av de här faktorerna. Jag kan tycka att det känns som att det går alldeles för långsamt. Vi står och stampar på samma ställe, och det är ju stora strukturella förändringar som krävs för att det ska bli ett jämlikt samhälle. Men jag tänkte passa på att ta tillfället i akt, för ett sätt att öka jämlikheten är ju faktiskt att få makt över sin egna ekonomi. Och medan du är här, Tjåka, börsexpert, så tänkte jag passa på att fråga dig, hur ska man gå tillväga om man för första gången vill börja investera på börsen? Jag tror att det viktiga när man ska börja investera pengar på börsen handlar om att lära känna sig själv, sin egna risktolerans, men också marknaden. Och egentligen faktiskt bara komma igång. Även där finns det ju mycket normer, och där har ju det traditionellt varit en aktiemarknaden en del som har främst lockat män. Så bara komma igång, egentligen ha med sig de viktigaste faktorerna, vilket är tidshorisonten, sin egna kunskapsnivå och diversifiering, alltså riskspridningen. Är det bäst att månadsspara liksom en gång i månaden, eller ska man sprida ut under månaden, tycker du? Jag tycker att månadssparande är det som får många att ta första steget, och också att man gör det innan, alltså att pengarna försvinner till exempel innan lönen kommer in, att man börjar helt enkelt med små medel. För det är oftast det som skrämmer många, tror jag, att man måste gå in med ett stort kapital. Det är liksom en fördom som många har, men också att man har någon kontinuitet i det. Det är ju det här vi pratar om så ofta, ränta på ränta-effekten, att man med ganska små medel ändå kan åstadkomma rätt mycket över tid. Det är inte så jättesvårt helt enkelt, och man ska inte vara rädd för att börja. Nej, precis så är det, och det är otroligt, tittar man långsiktigt så har ju vi sett en positiv avkastning på aktiemarknaden över tid. Så det är otroligt viktigt också att man inte går och tvekar allt för länge, utan faktiskt sätter igång med små medel och som sagt lär känna aktiemarknaden. Caroline och Tjåka, tack så jättemycket för att ni kom hit idag och pratade jämställdhet med mig. Tack. Tack.